Den här bilden känner nog de flesta av oss igen. Ögon nedsjunkna i mobilerna. På bussen, i tunnelbanan och på stan. På dessa ställen spenderar företag hundratusentals kronor på traditionell marknadsföring som aldrig blir sett. För ögonen, de är riktade någon annanstans. Marknadsföring handlar om att fånga intresse. Men det går inte när intresset redan finns någon annanstans. Digital marknadsföring följer med intresset. Den följer med var folks ögon är riktade. Ner i mobilen, ditt ögonen är uppspärrade dag ut och dag in. Där finns den digitala marknadsföringen. Adura UF är ett billigt marknadsföringsalternativ som sköter allting åt ert företag. För 8400 kronor i månaden hjälper vi ert företag från idé till slutprodukt. Vi hjälper er att etablera en effektiv marknadsföring som kommer lyfta ert företag till nya höjder. Utefter era önskemål utformar vi en reklamkampanj där vi skräddarsyr utseendet på annonserna, plattformarna ni vill att det ska synas på och målgruppen som den ska visas för. Hur gör vi då detta? Ni har säkert hört talas om cookies och ni har med säkerhet någon gång klickat i och accepterat att en hemsida får användare. Vad cookies gör är kortfattat att samla information om folk på nätet. Genom Facebooks annonsverktyg kan vi få tillgång till den här informationen och skräddarsy exponeringarna efter allt från ålder, plats, intressen och mycket mer. Alltså kommer er annons bara visas för folk som kan vara intresserade av er produkt. Detta minimerar onödiga resurser och kostnader så att ni kan få en så priseffektiv marknadsföring som bara möjligt. Den digitala aspekten av vår tjänst är bra ur två perspektiv. Dels är det kostnadseffektivt och möjliggör ett konkurrenskraftigt pris. Men det är också hållbart. Traditionell marknadsföring är idag förlegen. Och det är inte hållbart att använda stora pappersaffischer som både skördar din plånbok såväl som regnskogen. Så vad väntar ni på? Vill ni till ett lågt pris etablera en effektiv marknadsföring för ert företag? Kontakta då oss på någon av följande medier.